Ja, men hej och välkomna! Mitt namn är Lillkungen och idag så spelar vi mer Harry Potter. Hör du Harry? Vill du byta? Alltså, vad är det med folk i det här jävla spelet att avbryta mig? Som sagt, vi ska fortsätta spela Harry Potter och Hemligheternas kammare idag. Så. Senast så fick vi ju reda på att Myrtle hade översvämmat toaletten. Vilket verkar hon ha gjort, ja. Ta den. Guldkort. Måste kolla alla kort igen. Jag har dock inget guldkort. Jag har inte sett ett enda jävla guldkort. På något ställe alltså. Jag har inte sett det överhuvudtaget. Faktiskt. Vem är det? Har ni kommit för att kasta mer saker på mig? Ja, jättegärna. Jag skulle vilja kasta typ ett hus på dig. Den är där borta. Försiktigt. Min pappa har sagt att vissa böcker kan vara mycket farliga. Det ser ut som en gammal dagbok. Mina glasögon ser åt helvete ut. Vem han än var så skrev han inget i den. Den är helt tom. Hej Harry Potter, jag heter Tom Dolder. Jag är på Hogwarts och det har hänt fruktansvärda saker. Känner du till Hemligheternas kammare? Självklart känner jag till Hemligheternas kammare. Under mitt femte år öppnades kammaren och monster dödade en flicka. Jag fångade personen som öppnade kammaren och han blev relegerad. Jag kan visa dig om du vill. Jag kan ta med dig in i mitt minne av natten när jag fångade honom. Nej. Det kallades av minnena som Tom Dolder visade honom. Jag måste ta dig härifrån. Kom nu, in i lådan. Det är ingen fara. Kom ut. Så ja. Ingenting här. Hallå. God kväll, Rubius. Vad gör du här nere, Tom? Det är över. Jag tror inte att du menade att döda någon, men monster... Den har aldrig dödat någon. Kom nu, den blir slaktad. Det var inte han. Han skulle aldrig... Det är inte han. Gå åt sidan. Nej! Harry hade alltid vetat att Hagrid hade en olycksalig förkärlek till stora, monströsa varelser. Men han var lika säker på att Hagrid aldrig... Vi tog fel på person. Det kanske var ett annat monster som övertog folk. Hur många monster tror du får plats här? Vi har alltid vetat att Hagrid blev relegerad. Och överfallen måste ha upphört då. Annars skulle Dolder inte fått sin utmärkelse. Dolders dagbok? Den är borta! Va? Men bara en Gryffindor-elev kan ha... Men McGonagall sa att vi skulle stanna här när vi... Hedernas kammare. Hagrids stuga ligger ute i parken, Harry. Men det vet du ju redan. Följ med mig, Harry. Vänta, va? Alltså... Vad var det där för jävla mening? Hagrids stuga ligger ute i parken, Harry. Men det vet du ju redan. Så den här meningen var helt jävla onödig. Va? Vad är det för jävla logik? Men vad gör han? Kan jag typ komma in i? Det är någonting som är fel med den. Jag måste bara testa den här också. Det... Men vänta! Vad är det som händer? Jag ska trolla sönder dig med mitt trolligis trollspö. Trolligis trollspöt, ja. Det är bra svenska här. Det är ju någonting som ska vara här, men... Det känns som att ingenting är där det bör vara. Eller så. Här har vi ett bromskort, eller vad? Så. Men nu måste vi se här. Hur många bromskort? Det är två till och så har vi ju nästa. Ja. Okej. Det är nog med Hagrids stuga. Shh. Jag såg just någon som var väldigt lik Lucius Malfoy gå in i Hagrids stuga. Det var ingen som gick in i stugan.
Jag kan svära på det. Jag såg det själv med mina egna ögon. Det är illa, Hagrid. Verkligen mycket illa. Fyra överfall på folk med föräldrar utan magiska kunskaper. Det här har gått tillräckligt långt. Som ordförande i skolstyrelsen måste jag göra min plikt och skicka iväg dig. Iväg? Vart då? Inte trollkarlsfängelset. Inte Azkaban. Jag är rätt tråkig, Dumbledore. Men alla 12 styrelsemedlemmarna känner... Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? We're all witches! Yes, but not all of us are competent. Han ser helt hjärndad ut. Vad händer? Är din plats som rektor för Hogwarts uppsagd? Om styrelsemedlemmarna önskar att jag ska avgå ska jag naturligtvis stiga åt sidan, Lucius. Han kan inte ens se igenom de där glasögonen. Jag kommer först på allvar att ha lämnat skolan när ingen här längre visar mig lojalitet. Du kommer dessutom att finna att vem som än ber om hjälp... Om man verkligen skulle vilja få reda på något så behöver man bara följa spindlarna. De kan leda en i rätt riktning. Det är nyckeln till allt, och det är allt jag har att säga. Nu är vi illa ute, ingen Dumbledore. Det kommer ske ett överfall om dagen när han är borta. Titta, där borta. Det ser ut som om de är på väg mot den förbjudna skogen. Den här kanten är för hög för att klättra upp på. Det hjälper upp, Harry. Du får trotsa den förbjudna skogen själv. Va? Så jag får gå in själv också? Lycka till, Harry. Jag kan ta med dig, vet du, för att... Det är inte jättesvårt att jag hjälper dig upp. Ska vi se här. Så. Jag vet inte varför, men det känns inte som att det där behövs egentligen. Jag ska vara helt ärlig med er och säga att det här har jag missat. Aldrig sett det här innan. Som sagt, spelet har fortfarande överraskningar för mig. Efter fan 13 år eller något sånt där. Ja. Kan grodjäveln komma eller? Åh, men hej! Så är jag. Ah, men snälla! Ja, men vad är det nu då? Nej, upp! Alla bönor. De där klossarna bara dök upp. Okej. Sempra, ja. Slakta typ allihopa jorden. Åh, men hej du! Men... Ja, hej på er också. Kom igen, för fan! Ut här igenom. Kom igen, där kommer den. Oh, jag tog den. Okej. Han hade inte något viktigt överlag, men... Vill ändå ha det.
nu dör jag. Men vad fan? Amen. Jag har studsat på spindeln. Vad är det här? Nu, nej. Okej. Okay. Så de. Där har vi den. Då kan vi hoppa in där. Hoppa ner på här. Och så upp. Och då har vi den. Boing. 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 Okej. Då tar vi där. Och så upp här. Vad händer? Ah! Men dör då! Spara och spela en gång. Den här. Det är 11 stycken. Okej, okay, om jag behöver använda någon så behöver man ju använda den, men jag tror inte att jag kommer behöva använda dem. Och då kommer vi spara dem till sista. Aramog, en människa är här. Titta, en liten människa. Är det Hagrid? Nej, jag är en vän till Hagrid. Jag kom hit för att hjälpa honom. Varför behöver Hagrid hjälp? Vissa säger att Hagrid släppte lös ett monster på Hogwarts för länge sedan. Det dödade någon och nu har det kommit tillbaka. Det var mig han släppte lös. Men han skickade iväg mig. Jag gick aldrig tillbaka. Och jag har aldrig skadat någon inne på Hogwarts. Så det är inte du som vaktar hemligheternas kammare? Nej. Väktaren är en uråldrig varelse som spindlar fruktar över allt annat. Den dödade flickan på toaletten, inte jag. Tack, jag tror jag ska gå nu. Nej, det ska du inte. Jag kan inte neka mina barn sånt färskt kött. Farväl, Hagrids vän. Hagrids vän. Om jag kan skära av de här stödnäten med Defendo kommer nog Aragog att ramla ner i gropen. Bit honom, mina! Det här gör om, alltså. Nu kommer han ner. Paniken total. Se hans liv då. Amen. Oj, fuck.
Kom igen. Så. Lockmans lektion gav oss i alla fall en bra sak. Gick du sempra? Fantastiskt jobbat, Harry. Och titta, jag hittar pappas bil. Vi har hemska nyheter. Hermione har blivit överfallen. Hon är förstenad som de andra. Åh nej, vi måste ta oss tillbaka så fort som möjligt. Hoppa in.